14, 42 før matte 2A og 2B. Matte 2C, 13, 41. Sorry. Ekonsystemet. Y er like med 3x pluss 4, og Y er like med 2, kx, har endast en løsning. X er like med 2, og Y er like med 10. Det betyder at ni har ingen parallella, så det betyder det. Ska vi kolla på K? Det lättaste att använda är, ni har inget annat val, Y är lika med kx, som sagt, kx. Vi har inget annat val. Y är 10. K multiplicerar med 2 som är x, dividerar med 2, dividerar med 2. Så K måste vara 5.